EU är så förbannat bra. EU har levererat på Fit for 55, spelregler. Vi vet vart skåpet ska stå. Vi vet att utsläppsrätterna tar slut 2039. Och den här kombinationen då av ett aktivt näringsliv, politiken på EU-nivå, gör att vi sitter i en ganska spännande transformation. Men folket hänger inte med. Folk är rädda förstås när det ska ändras så mycket på så kort tid. Och då måste man också se att varje elledning, varje vindkraftverk klart har en störande effekt på platsen. Du måste ju de som på platsen förstå, är det här en berättelse för Sverige? Är jag en del av ett större sammanhang? Finns det ingen story? Så jag är emot all störning på varje plats i hela Sverige. Så du får inte med dig samerna, du får inte med dig kustbefolkningen om inte detta är en Sverigeberättelse för barnen och överlevnaden. Det finns så många ansökningar på vindkraftsparker både på västkusten och Östersjön. Men de har inte fått tillstånd. Och då står man ju där och väntar, för den elen kommer behövas för att fasa ut det fossila. Så att tillståndsprocesserna är det största hindret, att det går för långsamt att få klarhet i, kan jag bygga ut vätgas i den här fabriken? Kan jag bygga en elledning här? Kan jag få bygga en vindkraftspark här? Maskinen går för långsamt.